Tja! Det var Joel här från Vapefam igen med en ny recension av ny olja. Och den här gången är det Revel från The Cloud Company som vi ska testa. Jag kör den här oljan på 30 watt 0,5 ohms coil installerad och det funkar jättebra. Mycket smart. Även på lägre temperaturer som jag körde även i den här pipan. Och det är ju 1,8 ohms coil på 13 watt installerat. Det blir inte mycket rök i denna. Det beror på att detta är så kallad mun till lungblås, den här coilen. Och det passar perfekt för de som inte blir åt så mycket. Även på sådana här tjockare som har hög VG som det kallas. Vad smakar då denna? Jo, om man säger godiset Refresher som jag har smakat den om, exakt så smakar den. Väldigt mild, bananaktig smak med inslag av cola. Jag skulle säga att den är riktigt grym ADV som jag kan rekommendera alla dagar i veckan. Ja, vad får den för betyg? Ja, vi testar igen. Helt klart 5 av 5. En av de godaste sorterna jag har smakat från The Cloud Company. Ja, det var allt för den här gången. Tack och hej.